Det finns lite mer att säga om andra grads ekvationer. För en kort sammanfattning av andra grads ekvationer, så alla ekvationer som kan skrivas på det här sättet, ax2 plus bx plus c är lika med 0, där a är en konstant som inte är lika med 0, b och c är två andra konstanter, x är en variabel, kallas för en andra grads ekvation. För en andra grads ekvation så kan vi alltid räkna ut en diskriminant och den är b kvadrat genom 4a2 minus c genom a. Vi har inga lösningar när d är negativ, en lösning när d är 0 och två lösningar när d är positiv. Så om d är större än lika med 0 så ges lösningarna av x är lika med minus b genom 2a plus minus roten ur d. Så det här är onekligen lite tidskrävande och inte sådär jättekul alltid att räkna ut. Men det finns ett par specialfall som du bör känna till där det är onödigt att använda sig av formeln. Det första specialfallet är om b är lika med 0 och c är lika med 0. I sådana fall så står det ju bara ax2 är lika med 0. Och den ekvationen kan bara ha en lösning och det är x är lika med 0, spelar ingen roll vad a är. När x är lika med 0, då är x i kvadrat lika med 0. Och då blir a gånger x i kvadrat lika med 0 oavsett vad a är. Men det är också den enda lösningen till ekvationen. Därför att när x är skilt från 0, då kommer x i kvadrat också vara skilt från 0. Och eftersom a inte tillåts vara 0, så kan inte heller produkten ax2 bli lika med 0 om x är skilt från 0. Så x är lika med 0 är den enda lösningen. Vi hade såklart fått precis samma svar om vi hade använt den här generella metoden ovan. Vi hade ju fått d lika med 0 eftersom både b och c är 0. Och då hade vi sagt att det finns endast en lösning, nämligen x är lika med minus b genom 2a plus minus 0. Och b var ju lika med 0, så där står minus 0 plus minus 0. Alltså endast x är lika med 0. Nästa specialfall som också är ganska enkelt att hantera, det är när c är lika med 0, men b inte nödvändigtvis har 0. I sådana fall så står det ju ax2 plus bx är lika med 0. Vi kan ta ett enkelt exempel. Säg att a är lika med 2 och b är, ska vi säga, minus 4. I sådana fall så står det 2x2 minus 4x är lika med 0. Här är det helt onödigt att använda den generella formeln. Det är betydligt mycket enklare att bara bryta ut ett x från vänsterledet. Bryta ut x från vänsterledet så står det ju x 2x minus 4 är lika med 0. Sen vet vi ju att en produkt av två tal är ju 0 om minst ett av talen är 0. Så att vänsterledet är ju 0 om antingen x är 0 eller hela den här parentesen är 0. Om något av dem är 0, då kommer också produkten av dem att bli 0. Så en lösning är alltså x är lika med 0. Då spelar det ju ingen roll vad det står i parentesen. Därför 0 gånger parentesen blir 0 och då är ekvationen uppfylld. Den andra lösningen är det när 2x minus 4 är lika med 0. Och det är en enkel förstagradsekvation. Kasta över 4 på andra sidan så står det 2x är lika med 4. Dividera med 2 så står det x är lika med 2. Och då har vi enkelt hittat båda lösningarna utan att använda den generella formeln. Hade vi gjort det hade vi naturligtvis fått precis samma svar. Därför i det här fallet så hade vi ju fått d. Är det ju b kvadrat genom 4a2. b var minus 4. Så vi har fått 16 delat med 4 gånger 4 som är 16. Alltså 1 och c var 0. Så du ser att du hade fått d
är lika med 1. Och sen har du räknat ut x är lika med minus b genom 2a plus minus roten av 1. B var ju lika med minus 4, så du har fått minus minus 4 genom 4 plus minus roten av 1 är bara 1. Och det hade gett dig 1 plus minus 1. Och då har du fått första lösningen, lägg ihop dem, 2. Och andra lösningen så tar vi minus och då har du fått 0, precis som vi fick här uppe på ett mycket enklare sätt. Det tredje specialfallet är när b är lika med 0. I sådana fall så står det ju a x2 plus c är lika med 0. Och den är också betydligt mycket enklare att läsa än genom att använda den generella formen. Säg exempelvis att a är lika med 2 och c är lika med minus 8. Då står det 2x2 minus 8 är lika med 0. Vi flyttar över 8 på andra sidan. Då står det 2x2 är lika med 8. Och sen dividerar vi med 2 på båda sidor. Då står det x i kvadrat är lika med 4. Och den här typen av ekvationer vet vi hur vi ska lösa. Om x i kvadrat är lika med 4, ja, då måste x vara lika med plus minus roten av 4. Alltså x är lika med plus minus 2. Men även såklart i det här fallet hade du fått samma svar genom att använda den generella formen. Prova själv och se att du har fått d. Det är lika med i det här fallet minus c genom a eftersom b är 0. Och då blir d 8 genom 2 då du får d lika med 4. Och eftersom b är lika med 0 så har du fått x är lika med 0 plus minus roten av 4. Vilket ju är exakt samma sak. Avslutningsvis, om man tycker det är tråkigt att lösa den här typen av andragradsekvationer, och det kan man ju definitivt tycka, så kan man enkelt lösa dem genom att använda ett program som exempelvis Wolfram Alpha. Vi kan bara peta in ekvationen. Om vi tänker på att använda en hatt istället för kvadrattecknet, så 2x2 minus 6x plus 4 är lika med 0, och sen bara trycka på enter. Och då ritar Wolfram Alpha upp en prydlig plott för oss. Den visar också ut var rötterna är, 1 och 2. Och den skriver snyggt och prydligt ut lösningarna till oss. Tänk på att om du skriver in en ekvation som saknar lösning, som exempelvis ska vi ta x i kvadrat plus 1 är lika med 0. Den har ju ingen lösning bland de reella talen. X i kvadrat är alltid större än eller lika med 0. Så lägger jag sen på en etta, då kan jag inte hamna på 0. I sådana fall så kan vi se här från plotten att den skär aldrig x-axeln. Det finns inga rötter. Och i det här fallet så skriver den bara ut de komplexa lösningarna, alltså minus i och plus i det här fallet. Och så fort du säger komplexa lösningar, då kan du dra av slutsatsen att det inte finns några reella lösningar. Så Wolfram Alpha kan vara ett bra verktyg om man tycker det är tråkigt att lösa andragradsekvationer.